Ja, hej. Den här videon kommer handla om två saker då framförallt. För det första då, hur vet man att man är alkoholist och narkoman? För det andra, vad kan man göra åt det då? Det vill säga, hur slutar man dricka då på ett sjukligt sätt? Och hur håller man sig nykter? Någon betydelsefull period då, så att säga. Ja, man kan ju börja säga så här att om det är så att man känner så här att det är någonting som känns fel i livet, man känner sig deppig och nedstämd, man kanske, vad heter det, tycker själv då att man dricker för mycket eller för ofta, att man är ute på krogen och festar för mycket eller ute på klubbar och sånt där, och att man känner att man mår väldigt dåligt på bakfyllan då, att man kanske gör bort sig och gör dumma grejer på fyllan eller något sånt där. Jag kommer ju tala om alkoholism framförallt nu då. Så kan jag säga så här att det är inte riktigt det som jag kallar för att vara alkoholist. Man kanske skulle kunna säga då enligt vissa kriterier att det är att vara en potentiell alkoholist. Ja, och så det här då med att dricka för mycket då. Alltså, när jag drack så tyckte jag nästan aldrig någon gång att jag drack för mycket. Jag tyckte att jag drack alldeles precis lagom mycket för att bli så full som jag ville vara. Och det kunde hända ibland att jag insåg att jag drack onormalt mycket. Alltså att jag drack mycket, mycket mer än nästan alla i min omgivning då. Eller ja, faktiskt alla i min omgivning. Så, och vad menar jag då när jag säger det, att jag drack mycket då? Ja, alltså det är ju då att jag varje dag då kunde dricka mellan 8 och 12 starköl och en kvarte då med sprit, ofta rom eller tequila var det jag drack, plus då kanske ett eller två sexpack då med 3,5 folköl. Och då mer, kanske att jag var på någon bar någonstans och tog någon öl och någon shot eller någonting. Det tyckte jag var tillräckligt lagom för mig, tyckte jag att det var, för att jag skulle vara så berusad då som jag tyckte om att vara då. Sen så är det ju så här att alla alkoholister dricker ju inte samma alkoholhaltiga drycker. Utan det finns ju till exempel folk som bara dricker vin. Det finns folk som bara dricker sprit. Det finns folk som bara dricker öl och så vidare. Men jag skulle säga att om man dricker en bag-in-box om dagen, då skulle jag säga att det är onormalt. Och då är man förmodligen alkoholist. Men trots det här fenomenet med förnekelse då, så tror jag att det är så här att nästan alla alkoholister är medvetna om att de är det långt, långt, långt innan de söker hjälp eller vård eller någonting sådär. Innerst inne så vet man att man, ja, att man är sjuk, att man är alkoholist och att det inte är acceptabelt att dricka så mycket som man gör och så ofta då, varken för hälsan eller för omgivningen då, av olika skäl. Så. Nej, så jag tror att om det är så här att man nu dricker så mycket som jag gjorde, alltså vi kan säga minst 10 starköl om dagen eller en 75 sprit va, ungefär va. Eller en bag-in-box, kanske skulle jag säga. Så det första då som man måste göra då för att ha en chans, va, det är ju att nyktra till då, att bli helt och hållet promillefri då under en kortare tid då. Och detta kan ju verkligen vara lättare sagt än gjort, va. Det är mycket svårt för de flesta av oss. Och många av oss som är nykteralkoholister har behövt sjukhusvård då för att bara bli
nyktra, alltså bli fria från promille då. På grund av de här abstinenssyndromen som kommer då när man har blivit fysiskt beroende utav alkohol. Mycket obehagligt. Jag behöver inte gå in på det. Om du är en sån som jag som har känt det, så behöver jag inte beskriva det. Och det är ofta det som driver en då till att börja dricka då på förmiddagen så här och ta återställare och hänga på låset i systemet och eller gå och köpa 3,5 det första man gör på morgonen eller vad nu är då. För att dämpa abstinenssyndromen helt enkelt, som är mycket, mycket obehaglig helt enkelt. Och då ställs man ju då inför ett dilemma. Då är frågan, vad 17 ska man ta vägen för att bli nykter? Vart ska man söka hjälp helt enkelt? Ja, det man behöver då om man är en verklig alkoholist, det är sjukhusvård helt enkelt. Det finns egentligen två stycken ställen här i Göteborg då som man kan vända sig till. Det första är ju då Nordhemskliniken som ligger inne i Linnéstaden. Och det som man kommer bli tvungen att göra då förmodligen, det är ju att gå dit och hänga på låset helt enkelt på morgonen för att få komma in på avgiftningen där då. Det har jag gjort flera stycken gånger och det kan vara väldigt jobbigt, men jag har aldrig varit med om att jag inte har fått en vårdplats där. Så. Och det andra alternativ man har är ju helt enkelt att åka till Östra sjukhusets psykakut då, om man säger så. Fast där är det väldigt svårt att få hjälp om man inte har narkotikaproblem. Så, vilket jag ju har haft i alla fall. Så att jag har ju fått hjälp därigenom några gånger också faktiskt. Och vad händer då inne på den här avdelningen? Ja, det som händer är ju helt enkelt att man avgiftas, och det är ju faktiskt inte speciellt komplicerat egentligen då. Man får en medicinsk nedtrappning då med någon medicin som passar ens behov då. Det kan ju vara oftast då stesolid, alltså benzodiazepiner då, eller något annat preparat då som man liksom gradvis då trappa ner tills man är fri från både det preparatet och alkohol då. Och det tar ungefär en vecka. Under den tiden så får man helt enkelt försöka hålla sig sysselsatt där inne på avdelningen så gott man kan. Och äta mycket mat då, det blir så, för att oftast om man är verkligen alkoholist då så slutar man att äta helt enkelt. Man dricker bara i veckor i sträck och äter i princip ingenting alls. Vilket gör ju då att man är undernärd. De flesta är ju undernärda då när de kommer in. Då, och det är ju den här paradoxala saken då som inträffar då, att du är undernärd men överviktig samtidigt då.